Det var den nya image. Vad ska du med göra en sån här no-hander? Det var den sista. Där vi ser inte fötter. Vi får se om styret gick in. Jag fick styret in. Där gick det in. Det är klart det gör ont. Nu är jag jävligt skaxig nu. Vi ser smärtan större form och njutning. Jajamän. Hva er det vi skal få se her nå? Tidenes første piruett. Det er piruetter på høy nivå. Ja, landslagsklass. Ja, det måtte få den jævla funke. Det er typisk en sånn der som ikke bruker funke. Men et snabbt inngrepp, så skal det der være fikset. Tyvärr så behöver man andning när man kör. Det är viktigt. Det är jävligt tragiskt att man måste andas. Det är för jävligt, men vi måste. Vi måste. Vad säger vi nu då? Nu ska vi försöka. Vi har ju sett nu ett mästerverk i piruett här. Vi ska se om vi kan komma någonstans i närheten av det. Den är ju snäppet lite längre den här. Han vill driva på lite mer än en kortare summi. Ja, men du har inte tagit någon ketchup då? Ja, det är det som jag är lite misstänksam på. Jag har inte ätit någon ketchup i morse. Ja, just. Bara en fläskbit. Okej. Okay. Vi ska se vad vi kan göra. Ja. Oh,
Här har vi då Frans Jäger. Och han ligger där nu. Vi kom alltså därifrån. Då sneddar jag hela vägen själv här förbi. Här. Frans ska ta samma väg, men han ska snedda upp på vägen. Där någonstans hände någonting. Och nu ligger han där. Och han har alltså brutit benet. Vi har tillkallat ambulans. Ambulans är på väg. Så att den kommer.